Hur många i världen vet när man går på en fiskdisk exakt om man är miljövänlig? Vilka fiskar ska man köpa? Och vad är det för märkning på fiskarna som är okej? Det där är en djungel tycker jag. Ja, men det är det verkligen. Ja. Det är inte så lätt. Och därför så har vi Inge Melander här som är fiskexpert på Världsnaturfonden. God morgon. Hej, god morgon. Hej. Ja, kan du bara säga en sån här burk? Kan du omedelbart avgöra om det är okej att köpa en sån eller inte? Den där burken kan jag inte avgöra det. Om man ska avgöra på en gång när det gäller tonfiskburkar så ska man kika efter den här MSC-loggan som är en glad liten blå fisk. Då vet man att det kommer från ett hållbart långsiktigt fiske. Annars måste man gå in och liksom kika på vad det står. Finns det art med? Finns det fångstmetod? Finns det fångstområde? Jag tycker man kan bli lite lurad av den här nyckelhålsmärkningen. Ja. Då tänker man att det här är bra. Ja, men det har ju med, inte med, med hållbara hav att göra, utan det har ju med att det är ett alternativ som innehåller färre kalorier. Mm. Men det finns tre stycken märkningar, va? Rött, grönt, gult och rött. Precis. I vår fiskguide så har vi som ett trafikljus. Precis. Så det finns grönt, bästa val, gult, var försiktig, och rött som rutider, låt bli. Ska vi gå igenom de gröna då och börja där? Mm. På vad man... Lax, torsk och sill, det är det vi äter mest. Ja. Fast det är ju inte all torsk är ju inte gröna. Nej, precis. Men om vi börjar uppifrån. Laxen på grönt ljus, då har vi kravcertifierad lax. Vi har även ASC-certifierad lax. Det är odlad lax. Sen finns det ju även lax på gul. Till exempel den här stora volymen av odlad lax från Norge som vi äter väldigt mycket av. Mm. Som nästan har blivit som vår spaghetti och köttfärssås. På torsken så finns det grön. Då har vi MSC-certifierad. Mm. Återigen, kravcertifierad. Det finns även torsk som ligger på gult ljus uppifrån de här kalla vatten, Barents hav och Arktiska havet. Det finns även torsk på rött ljus och där ser vi ju vissa av fiskarna i Östersjön. Mm. Men grönt, kan man sammanfatta det, krav och MSC. Och ASC också, och om man ASC. Äter odlad sjömat. Man får nästan ha en liten lista med sig i telefonen. Du kan ju börja med att skriva upp det där. Precis. ASC, MSC, MSC och krav. Så MSC är en internationell miljöcertifiering för vildfångad fisk. ASC, också internationellt, gäller för odlad sjömat, fisk och skaldjur. Och så krav är den här svenska som vi är ganska vana vid. Och den gäller både för vildfångad fisk men även för odlad arter. Mm. Men det här är bäst, så att säga. Det är bäst. Och okay, det enklast. Vi går till näst bästa. Gult. Det gula. Gult. På laxen där, som jag sa, då har vi den odlade laxen från Norge som inte då är certifierad. Då har vi mer... Vi har även i Östersjön så har vi ett litet fiske där man fångar lax med bur. Jaha. Okej. Okay. Mm. Det är gult också. Det är gult. Och sillen är i Bottenviken. Precis. Okej. Okay. Men det där, då får man välja lite då. Ja. Om man ska köpa eller inte. Mm. Precis. Ja, precis. Och om man tänker sig att man, vill äta något som ligger på gult. Det är fortfarande att vara försiktig, så att det är ju inte varje dag, utan där säger vi kanske någon gång om året när man fyller jämnt, bröllop, nyårsafton. Ja, det är så det. Mm. Mm, okay. Så att där är det också att tänka efter. Här har vi no, no, no. Yes, där har vi låt bli. På de här tre arterna som vi pratat om, laxen, då gäller det vildfångad lax generellt. Det finns ju undantag som vi såg. För torsken så gäller det exempelvis i Östersjön. Mm. Norsk kusttorsk, men även vildfångad torsk. Ja, precis. Ja, ni har till och med fått med det. Mm. Och sen har vi de här arterna. Haj, rocka, ål, vitling och en ny art i år, rödsnäpper. Och de finns inte, de finns enbart på rött ljus, så det är låt bli. Det bedrivs inget hållbart fiske för dem i dagsläget. Det ser man ju på utländska menyer ofta. Mm. Snapper. Men du, kort poäng, nu har vi liksom fått en genomgång och man ska hålla koll på MSC, ASC och krav framförallt. Precis. Om man vill vara liksom schysst konsument. Men varför är det så viktigt att faktiskt köpa bra fisk? Det är viktigt, vi behöver de här hållbara fiskerna för fisket påverkar hela havet, hela det marina ekosystemet. Och utan haven, då har vi ju faktiskt, om man drar det liksom till sin gräns, då har vi ingen framtid här på jorden. Vi är beroende av haven för syret som vi andas, för vår mat, för att tillverka mediciner. Så att det är ju oerhört viktigt att det här stora, fina systemet förblir intakt och balanserat. Så köper man schysst fisk, då bidrar man till det. Absolut. Bra. Tack ska du ha. Tack för att du hjälpte oss att bringa reda i detta. Komma.